me a lifetime of promises and a world of dreams. Speak the language of love like you know what it means. And it can't be wrong. Take my heart and make it strong. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I've ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Kvöld och jag kom samman att höra levare. Vi som är samla, hon köpte samt om att fjärde om Atlanten vi vad det är ett av största utsatta och i framt av en förint. Att det är framt av en sondaman det är bara mera hålet för oss så bygger vi på ett. Jag måste säga att det är ett satt brakt och ett rörsne. Livar säger om sig själva att hemmasynet 3 med Anna att det var inte för en goda viner på han kommer räkva att han fann ut att vi var herre i 22 armar. Livar har vi att vinna FM och i ötlån badastöd. Men efter helt visst att han är en sån stärska man så vi har här är en stärsk kona. Livar tog oss en 4 minuter för att bygga folk och så för allt förra folk och tog präck för i värsta att han löser sig att sitta mal och mig visst att arbeta mot sätt och mal. Vi har en ordning för er veckna Kvarnas kommun att inställa livare hjärtaliga väl återkommen och hjärtaliga att locka ut i stora brakten. Jag hade vi kunde göra det med hand. Så han säger alltid att jag ska alltid snacka och så, men nu ständer jag. Men det må jag säga. Det är väldigt otroligt. Jag har ju inte förberett snacka. Jag har helt otroligt. Alltså, då ser regnen bara att jag sa att jag speltna. Och jag har haft det sådär en kappbröd, särskilt att hvis det är svärst, ja, så tycker jag sådana tog. Hvis det är möjligt så tycker jag bara sitt långt. Men hvis det är vaska upp eller så är det helt omöjligt som är. Det ser så annan, men lojdrater är alltid det väl färre. Och jag vill gärna tacka så alla er och särskilt stolen på norra fyra och runt alla färger i Klaxvik och också mina sponsorer men också några andra som har stolar svann med en och över bort.